God morgon får vi säga och välkomna till ännu en ny video här på kanalen. Idag ska vi åka från Göteborg upp till Smögen och hälsa på min familj som är där. Jag har tagit sig hela vägen ner från Värmland ner till Smögen och Vigersviks camping. Så att jag tänkte att jag skulle ge mig på Tätten. Jag vet dock inte vilken sektion på Tätten det är. Men det är från Göteborg upp till Uddevalla. Och sen tänkte jag att Stegra ska få hjälpa mig från Uddevalla ut till Smögen. Så får vi helt enkelt se hur det artar sig. Men först så ska vi tanka lite grann. Och sen så drar vi väl helt enkelt. Jag kommer köra motorväg upp till Kungälv typ. Det är inte så kul att se. Så jag tänker att vi ses i Kungälv helt enkelt. Sun coming up on a rusty tank. Map in my pocket, no need to think. Nobby's humming on a county line, chasing a feeling I can't define. Så där hörni, då har vi nått grusvägarna. Här slutar allmän väg. Och då behöver man gå in i menyn. Och så behöver man gå ner till rally. Och så behöver man stänga kopplingen ett tag. Och sen är det bara att köra. Jag är nu i Svartedalen. Svartedalens naturreservat. Ligger norr om Göteborg. Otroligt vackert. Och grusvägarna här tar liksom aldrig slut. Här skulle man kunna åka en hel vecka runt om och ni hade trott att jag ni hade aldrig sett att jag var på samma ställe egentligen, nästan. Nu var det ett tag sedan jag var ute och körde här, så att, inte här utan jag var ute och körde jag var ute och körde helt enkelt. Så att jag är väl, jag ska inte säga att jag är ringrostig, men lite så känns det. Fan vad gött det är att vara ute på grusvägar alltså. If I have any international followers who see this, I just wanted to tell you that the Swedish Transeurope Trail is quite easy. Because of the it's forbidden to drive on single tracks in Sweden, like real terrain. You can't do that. You have to drive on a road where a car can drive. So if it's double track, it's fine. But if it's single track, it's forbidden. So that's why the Swedish Tat it's quite easy, I would say. If it's a single track in Sweden, it's not that long. It's a short one, I promise you. So if you have like not a KTM, not a BMW F900 GS or something like that, a Tenere, you could drive the Swedish Tat anyway. So welcome to Sweden, the most beautiful country during the summer. Man måste ju få mina internationella följare att vilja åka till Göteborg. Alltså helt ärligt, Svartedalen är så jävla vackert. Maybe I will try my drone here. Will I? Yeah, I will try my drone. This will be my first flight with you. Hello my little friend. Ska vi se här. DJI, selfie shot, no. Follow, yeah. Hur ändrar jag? Vad håller du på med?
thought we were in trouble there for a second, but it's fine. We're fine. Thermos coffee, a promise unspoken. Every mile strips me down to what I need, what I found. Grave old roads and campfire smoke, one man tan and a beat up stove, beans in a pan, boots by the flame, no clock to watch, no one to blame if this is running. I hope I De don't. säger väl Finland är landet med 1000 sjöar. I'm free out here, Vi är landet med 300 000 kilometer grusväg. life my way. Så får ni välja själv vilket land ni föredrar. The road talks, I listen close. Through pine and rain and river roads. Chains a little loose, hands are sore. But I ain't thinking about nothing more. Det är ju helt sjukt vackert. Kolla It's quiet when the solen, helmet's on. lite grus. That's when I remember who I am. Brave old roads and campfire smoke. Som ni kan se, mycket folk ute i Svartedalen och campar alltså. Sjukt populärt. Och jag förstår inte varför jag har det här så nära mig men aldrig här. Ni 1300 personer som ändå tittar på mina videos. Eller som följer mig, som prenumererar på kanalen. Ni förväntar väl er lite content. Och jag har inte varit ute och kört på länge och det får lite dåligt samvete över. If the back breaks down, I'll make it through. I got time tonight. Nu har jag flugit drönaren lite och jag är lite rädd. När han har det här follow mode. Follow me mode. Den är lite hispig i sina rörelser. Och jag är alldeles för rädd om den för att tappa bort den. Jag har redan kraschat den en gång under den här resan. Så att jag tänkte att jag ska försöka vara lite försiktig. Och till er då som kör på tätten. Hur beter man sig nära hus och bostadsområden? Jo, man kör lite lugnt och försiktigt. Or maybe west. Som en vis vän en gång sa till mig, Alexander, jag vet att du aldrig tittar på mina videos, men om du gör det så kommer du få en överraskning här, för att nu outar jag dig här. Alexander Warberg, du sa en gång till mig, inte störa, inte förstöra när man åker på tätt. Och det tycker jag väl är en jävligt bra tumregel. Wow, that was close. That was really, really close. Fick en snap. Robert vill bli din vän. Fan är Robert? Jag skojar bara. Robban, ser du detta? I love you. Kyrka! Alltså den här typen utav skog och natur. Take me to heaven alltså. Eller I'm in heaven kanske man säger. Nu ni ändå har dig på tråden, vad önskar ni se framöver? Ska jag gå igenom hojen och hur den är kittad? Ska jag sitta den och chilla lite?
och läser. Ja, alla är vi olika. Sätta sig i fästinggräset och läsa lite. Ja, men vad skulle ni vilja se? Jag är öppen för förslag. Jag själv har några planer. Dels har jag en resa inplanerad. Min egen... eller sommarresan 2026. Den är planerad. Och jag tror att jag håller lite grann på planerna. Jag la ut på min Instagram, som några av er kanske sett, en liten omröstning om vart jag skulle åka. Och det var ju ett land som vann där. Och det är väl inget hemligt, det var Norge som vann. Jag har ju alltid sagt att 2026 ska bli Sveriges år. Där jag vill se Sverige helt enkelt. Men omröstningen sa Norge. Men följarna, ni ska väl inte bestämma allt eller? Det är väl jag som bestämmer till syvende och sist. Nej, men planen finns. Rutten är lagd tillsammans med en hemsida som jag tror aldrig att jag har pratat om riktigt. Jag kan länka den där nere, men den heter Trans-Euro-Trail heter den. Jag tror aldrig jag har pratat om den innan, så jag länkar den där nere så att ni vet vart ni ska gå in och titta. Det är en blandning mellan Trans-Euro-Trail och Stegra. Kolla, Stegra. Nej, men det blir en blandning mellan de två. Så får vi se lite grann vad det ger. Men jag är riktigt taggad. Jag tänkte att jag ska vara borta i kanske 6 dagar kanske. 6 eller 7 dagar. Men det kommer bli en ensamresa. Om inte någon av er följare eller prenumeranter skulle vilja följa med då. Men det har jag väl svårt att tänka mig att man vill följa med en så här boring kille. Nej, jag skojar bara. Men... är det någon som är ledig typ första veckan augusti, andra veckan, sista veckan juli, första veckan augusti och inte har någonting att göra, så får man gärna följa med. 6 dagar. Utgår från, jag kommer utgå från Göteborg, men jag kommer passera Karlstad också. För där bor ju mina föräldrar och jag ska hämta upp lite grejer och så där. Det hade varit asfett om någon av er ville följa med mig. Jag är en ganska enkel man, som den här låten med Johnny Cash är. I'm an easy rider. Jag är van att åka med någon, så då måste man alltid titta sig runt axeln innan man svänger över på motsatt färdriktning. Och tänk om jag skulle få en riktig jävla Dakar-rallyförare i arslet där som är mycket snabbare än mig, eller kör mycket snabbare än mig. Då vill man inte gå ut till vänster. Alltså! Varför har ingen sagt att det är så här fint här? Varför har ingen sagt det? Här har man levt i ovisshet i 23 år. Jag fyllde ju 23 i mars något. Här då, 34 år gammal pojk. Fin pojk. Värmlänning. Lite Göteborgsinfluerad bara. Alltså ligga och mysa så här i 70. Fan vad härligt alltså. Hade jag haft ett jobb där jag hade kunnat jobba... Alltså hade jag kunnat leva på det här. Okej, nu... chilla Marcus. Men jag sa om jag hade kunnat leva på det här. Om jag hade kunnat leva på att åka runt så här. Se världen på 2 hjul. Och bara... fuck me sideways. Så får man inte säga. Men nu sa jag det. Tänk att få göra det. Och tänk att få åka söderut och slippa den här jävla vintern här i Sverige. Alltså jag är så trött på vinter. Men, här står det att man ska vänster. Men det är inte Tätten som går vänster där. Det är Bohusleden. Och pappa åker inte Bohusleden. Pappa åker Trans-Euro-Trail. Och by the way, vart fan är ni allihopa? Jag har fan åkt från Göteborg hela vägen upp till typ Uddevalla. Jag har inte mött en enda människa på de här vägarna. Jag har inte mött en enda tvåhjuling. So this is Smögen for everyone outside Sweden. This is Smögen. This is the the pearl of Sweden, or the pearl of Swedish summer. Actually, everyone who lives in Sweden have sometime been to Smögen, I think. Outlet, West Factory Outlets. Idag känns det gött att gå på Outlet när det är så här fint väder. Det känns också gött att ha hojkläder på sig när det är så här fint väder. Inte alls varmt, utan det är precis alldeles lagom.
Jag såg på kartan att de är nere vid hamnen. Så jag tänker att jag tar mig en tur ner till hamnen och kollar om jag ser dem. I was born where the gravel cuts your skin, where the wind knows your name and your sins. Daddy drank hard, mama prayed loud. Ja, men då är vi på väg hem då. Eller på väg i riktning hemåt i alla fall. Hemvägen har jag helt enkelt valt och lita på Stegra. Stegra brukar kunna leverera och det ser ut som att Stegra levererar ytterligare en gång. Så det är mysiga vägar mitt ute i ingenstans. This is Sweden, people. This is Sweden. Alltså det här är så jävla roligt alltså. Löjligt kul, löjligt fina vägar. Bara böja på benen, ut med armbågarna och låt hojen dansa. Det är ett bra jävla halkigt på Geggamojan. Alltså de här vägarna som Stegra hittar funderar jag på ibland om det är AI-gjort. Alltså om man åker i en AI-värld. För att det är så jävla fint. Det är så vackert. Wow. Kolla kartan Marcus, för fan. Det är alltså norr om Uddevalla och åker. Det har varit lite militärområde och lite allt möjligt. Framförallt jävligt mycket asfalt senaste milen. Men nu är vi ute på gruset igen. Ja, ni som kollar på det här, vad ni planerat i sommar då? Vart ska ni på era turer eller resor? Har ni planerat någon långresa? Och har ni planerat någon långresa eller kortresa? Har ni några bra tips? Jag tar gärna emot tips. Jag är inte bäst på det här. Jag har väl kanske gjort 7 hojresor kanske av den lite längre karaktären. Jag har gjort allt från TST, alltså Trans Sweden Trail, till Trans Euro Trail, till helt egenplanerad rutt i Norge, till ja, vad har vi gjort? Jag har gjort allt möjligt, men det har egentligen bara varit grusinspirerade resor. Jag har nog aldrig åkt på en ren asfaltresa. Den närmaste asfaltresan jag kommer
är väl kanske när jag var i Norge 2022 kanske? Ja, men jag tror det var 2022. Jag kan klippa in något klipp här eller film så får ni se hur det såg ut på den tiden. Sen dess har det bara blivit gravel journeys. Fan, på sista tiden på mina videos har det varit lite klent med kommentarer. Kan ni inte skriva något kul vad ni tycker? Om det är någon feedback eller... Alltså jag vill gärna ha feedback. Om jag gör någonting dåligt då vill jag veta det. Midnight fuel stop flickering light. Hands are shaking, but it feels right. Chain still warm, heart still wild. Haven't slicked in a while. Stickers on panties, name scratched in steel. Every mile earned, every scar real. We don't ask where the road goes best. We just lean in and deal with the rest. Dirt roads cutting through olive trees. Old men stare like they've seen this dream. A wave and nod and knowing grand like they were young once back then. Maps lie where the turns. Jag tycker att det är så sjukt sexigt. 45 liters väskorna och bara sidväskorna på. Jag har inte ens packat dem fulla. Det är mycket plats kvar av de här. Det är mina go-to babies där. De här kommer jag alltid köra när jag kör resor. 45-arna. 70 liters väskorna. Okej, om jag åker den långa resan här nu i sommar. Då kommer det bli 70 liters väskorna. Men dagsturer, en övernattning, 2-3 övernattningar. 45 liters väskorna. Sleeping wild where the fire is. Chasing night across the place. From the Alps to the coast of hell. From a whisper to a rebel yell. If this road breaks us, so be it then. We were free, my friend. No asphalt promises. Morning frost on a torn up tent. Coffee strong, no regrets. One guy's fixing what broke last night. Another staring into the light. Laughing about things that almost killed. How close we came, how damn it felt. Europe rolling past our eyes in rusted signs and open skies. Gravel sprays like a fireworks show. You feel alive when you lose Sådär. control. Every Lite lunch i magen. På lunchbotten så träffade jag en kille från Tyskland som hade nu flyttat till Sverige och Alingsås. Som var ute och körde en dagstur från Alingsås upp hit till Svartedalen och käka lunch. Så ska man ha det. If you see this man, big thumbs up to you. Really nice bike. You took my lunch but it's fine. Så där då folk. Då är den här resan slut. Så även mitt klipp eller min video. Jag hoppas att ni har uppskattat den och att den har givit er något. Den har givit mig en massa glädje i alla fall. Ni kan väl tumma upp om ni gillar det ni ser. Och ja, prenumerera på kanalen. Lämna en kommentar. Jag är bättre att göra det.